Ja, men vill ni veta hur jag gjorde den här parmesan och panko panerade kycklingen som jag delar? Ta och kolla in klippet. Ja, men kör, välkommen till Hjälby Sven här. I korta drag tänkte jag visa hur man gör en panko och parmesan panerad kyckling. Ja, det är kycklingfilé som jag delat i två bitar. Och jag har här uppvispat ägg. Rejält med persilja. Den ska i ägget där. Och sen har jag då parmesan här. Så ska vi ta panko. Salt och peppar. Och så blandar vi runt. Så någonting. Blanda runt den här hackade persiljan i ägget som är uppvispat. Det är två ägg. Så någonting. Och sen har jag då två stycken kycklingfiléer som jag då delat till hälften. Som är lite tunnare. Och jag tänkte börja med att doppa den första i ägget med persiljan. Vänder runt riktigt ordentligt så det blir riktigt gojsigt. Sen har vi panko med parmesan i. Salt och peppar. Ja, någonting sådant. Någon naturell olja. Jag har rapsolja här. Ta rikligt i pannan. Så. Och så ska vi då steka på de kycklingbitarna som är då panerade med parmesan och panko. På medelhög temperatur, ja, cirka 3 minuter per sida. Vänd kycklingarna efter minut. Så vänder vi tillbaka dem sen igen. De ska bli genomstekta. Efter man har vänt den ett par gånger kycklingfiléerna som är panerade blir riktigt fint, alltså en fin krispig yta. Ja, de är inte helt klara, men cirka 3-4 minuter per sida måste de gå. Ja, men då är första omgången klar. Ja, men vi ska väl smaka av kycklingen, vet jag. Det är bara det är en helt annan dimension nu, alltså. Supergott som helst, tror mig. Ja, vad säger man? Panko och parmesan panerad kyckling som jag har filet med då delat. Alltså det här är så otroligt gott, ska jag tala om. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas verkligen att inspirera och göra en ny dimension på en panerad kycklingfilé. Så ses vi i nästa klipp och ni har lite chans.